Och det är också det som är på att det är en del av det. Det är att det är en del av det. Får jag känna på det? Jag får känna på det. Jag vet, otroligt. Men det är helt fantastiskt. Ja, det är det jag ska jobba på, men det är så, eller hur jag bara? Perfekt.